Malins pappa. Malins pappa är inte som alla andra fäder. Han har jobbat för politiet, han är professor i kriminologi, jäger, debattör och författare i 17 land. När hon nu själv som jurist utger sina egna spänningsromaner så är det stora fotspår hon går i. Ta emot Malin Persson Giolito och Leif GW Persson. Ja, välkommen hit. Vi snackar om temperament. Och jag vet inte, Leif, du folk känner ju dig som ganska orädd när det kommer till konflikt. Hur mycket temperament syns du ledare ska få visa? Ja, jag vet inte. Det beror alldeles på hur folk beter sig. En brist hos politiker är ju att de är alltför avrundade. De ser det som ett svaghetstecken att inte säga ifrån. Det är nästan omöjligt, eller det är omöjligt att hålla med alla jävla idioter på en gång. Det går inte. I det läget kan det ju vara en poäng att säga ifrån. Är det väldigt skandinaviskt det att man debatterar? Alltså, dels har ni, normen har ju en språklig hämning, va? Det är nästan omöjligt att skälla ut någon på norska. Säg inte det, hon får det väldigt fint till. Ja, men det är, mycket, det är en svårighetsgrad som är enorm. Tyska är ingen konst. Det är liksom, det är uppbyggt med den grundtanken att du ska kunna skälla på folk. Kan Malin, kan din far bli arg? Du menar om han råkar tillhöra den minoritet av föräldrar som aldrig skriker på sina barn? Eller hur är han när han blir arg? Han påminner om min man för säkerhets skull. Så har man uppfyllt den fördomen också. Han blir arg snabbt och så går det snabbt över. Dere to er jo begge forfattere, skriver begge spenningsbøker. Du er bokaktuell nå. Leser dere hverandres bøker? Ja, tyvärr låt oss säga. Jo, det gör vi ju. På ett ganska tidigt stadium, va? Du läser mina böcker på ett tidigare stadium, men jag läser dina böcker. Men jag vågar sällan säga något. Så du är inte ute efter andres åsikter på det sättet och gärna vill ha korrektiv? Ja, när jag kommer till att skriva romaner så är jag inte det. Men när det kommer till saker som handlar om i någon mening objektiva fakta, då är jag naturligtvis mycket intresserad av det. Men romaner är inte något annat, för att de rör sig åtminstone i gränslandet mellan fantasi och verklighet. Och ibland så är de rör sig i den rena fantasin, och i den meningen så låter de sig inte... Det är inget som du ger synpunkter på. Utom när det gäller mina böcker då. Ja, du är min dotter, det är väl inte så jävla absolut konstigt? Absolut, och det är inte så konstigt. Nej, men det är inte så konstigt, och det är det jag menar. Jag tror att det är väl klart att det är ganska naturligt. Om jag ger pappa ett manus på korrstadiet, då vore det ju väldigt märkligt om min pappa inte skulle kunna ge mig konstruktiv kritik. Hur är det att få ros från pappa där, om du då får det? Ja, jag fick ju faktiskt det nu. Jag väntat till 43 år och så skriver jag en roman och så får jag äntligen. Jag tror jag sjönk ner i en av hundkorgarna där ute på landet efter att jag hade blivit hyllad av pappa. Och så låg jag kvar där tills sommaren var över. För jag var helt utmattad av någon sorts lättnad att liksom, ja. Men är det också, han är ju en smart man. Ja. Är du smart på det sättet att du har hög IQ? Ja, det är en sån där fråga som ni ska överlämna till andra att bedöma. Du har aldrig testat? Jo, visst. IQ? Vad blev du? Ja, det är väl en sån där privat fråga.
Men man skulle ju kunna ha, alltså man skulle också kunna tänka att det är väl något som heter IQ och så är det sen något som heter EQ. Ja. Emotionell kvotient, att man har du målt den? Ja, jag är nog bättre på den första än på den andra. Men det är inte så intressant. Men om vi tar det här med Malin, va? Det är alltså problematiskt om du har en dotter som skriver böcker. Den senaste fick jag på kvällen när jag hade tänkt att lägga mig, och så sitter jag och läser den hela natten. Jag kan inte släppa den. Och så läser jag den till slut och så tänker jag så att den här hade jag mycket väl kunnat tänka mig att skriva själv. Va? Och det händer kanske några gånger per år. Va? Och det har jag ju ingen konst med att säga till andra människor som vars böcker jag läser och upplever samma sak. Men i och med att det är min dotter så blir det då plötsligt knepigt. Va? Det är knepigt att skälla på någon som man tycker väldigt mycket om. Det är på samma sätt knepigt och reservationslöst berömma någon som man tycker väldigt mycket om. Det kanske vittnar om att man är lite debil i någon slags EQ-mening. Men jag hyser ingen oro för den där andra som du nämnde. Där är det med gott, tror jag. Där är du över genomsnittet. Ja. Jo. Jo, men alltså, jag har aldrig tagit den testen. Men jag tror så vidt jag förstår... Berätta, vad fick du då? Nej, jag har inte tagit den. Nej, det var väl skönt att höra. Ja. Det kan vara mycket drabbande för många. I och med att det stämmer illa med deras självbild. Fast jag kan berätta att när jag hade gjort mitt så berättade jag för min man vad jag hade fått. Och då sa han... Märkligt, jag hade exakt en poäng högre. Har du någon gång tagit den? Nej. Det är inte så vanligt i politiken att man tar den tiden. Nej, det blir hållbara sunda. Att man inom politiken berättar om sina resultat, så kan man väl säga. Ja. Vad slags, alltså du växte upp med en pappa som var besatt av krim. Mm. Och besatt av liksom skrev om krim och var kriminolog och höll på med det här. Hur skyddade han dig från den här världen? Nej, du menar att vi liksom undvek vissa samtalsämnen? Ja, det... Nej, det kan jag verkligen inte påstå. Jag vet, så länge som mamma och pappa fortfarande var gifta så hände det ju att ni diskuterade sånt där som obduktionsprotokoll under måltiderna. Och så jag är inte, så jättekänslig för sånt. Någon gång så tryckte ni in mig och Hedda i baksätet på den där gamla Volvon. Hedda är lilla syster. Ja, min lilla syster. Och så bäddade ni ner oss där och så åkte ni Malmskillnadsgatan upp och ner. Det är en alldeles särskild gata i centrala Stockholm, särskilt på 70-talet som det här väl var då. Och räknade, för du jobbade i prostitutionsutredningen då. Så då, de förde statistik på prostituerade. Det fick du väl med på. Det var familjeutflykt. Ja, det var lite precis. Ja. Så det var ju kanske inte så här, pappa är väl inte den typiska mullepappan, även om vi hängde en del i skogen. Men hur lik är du han? Ja, alltså mamma säger att... Hon är väldigt begåvad. Ja, just det, där det ligger. Alltså, mamma är ju inte dum hon heller i och för sig, så att, men... nej. Du brukar ju, för det är faktiskt du som brukar säga att... Hon pratar för mycket. Åtminstone gjorde hon det när vi var gifta. Ja. Men det problemet har, som tur är, inte jag ärvt. Du har ju en pappa som har varit duktig då, vill jag tro. Om han har varit duktig? Till att uppfostra dig. Ja, det har mamma skött om. Det var hennes jobb. Ja, jo, men jag hade en goda smaken att hålla mig därifrån. Jag insåg naturligtvis att min fru var långt bättre på det än jag. Och det hade han alldeles rätt. Men var du en väldigt frånvarande pappa? Ja, jag var ju så upptagen av mig själv. Det jag gjorde... Det är också konstigt. Men det är inget att huttla med. Va? Men jag var ju inte aktivt ond. Jag var ju snäll och hygglig men frånvarande. Va? Och de pratar med mig och så där, ska hjälpa mig att skriva så där. Det är kolossal hjälp när de är 4 år gamla och så där. Ska jag sitta i knät och så där. Fast man lär sig läsa väldigt fort, för jag minns när pappa skulle försöka läsa sagor.
Var det en bra saga så blev man ju omedelbart tyst och läste tyst själv. Och då var man tvungen att lära sig läsa extremt snabbt. Så att man kunde liksom hänga med. Och fort skulle det gå. Eftersom man läser väldigt fort. Leif, på vilket sätt, om du tänker på dig själv som förälder där, eller pappa. På vilket sätt var dina föräldrar ett förebilde för dig på hur du skulle vara? Jag har svårt förtjust i min pappa. Och hade ett betydligt mer komplicerat förhållande till min mamma. Min pappa var hygglig och hederlig, gjorde alltid rätt för sig. Var en sån där människa som brydde sig. Min mamma, hon var hela tiden sjuk. Och när jag var liten så jag trodde ju på det där att hon hela tiden höll på att dö. Det var ju först, hon dog så småningom vid 93 års ålder. Men då hade jag ju långt innan övervägt att stämma henne för leveransvägen. Men konsekvensen när du är liten och hela tiden har en mamma som ska dö. Den är ganska, det är otäck va, för att den tar ifrån dig din trygghet. Va? Så att min pappa fungerade i långa stycken både som mamma och pappa. Och det var han alldeles utmärkt på. Han var naturligtvis i en mening en mycket bättre förälder än vad jag var. Malin är en mycket bättre förälder än vad jag var. Jag var en ganska knedå, ja. Hur är du som morfar då? Ja, bättre morfar än far tror jag. Faktiskt, jag vet inte. Ja, alltså de är ju svårt förtjusta i pappa. Sen är det ju inte riktigt, jag vänder mig ju inte till pappa när jag behöver barnvakt. Utan då vänder jag mig till mamma. Vilken barnvakt typ alltså? Nej, jag har aldrig suttit barnvakt. Jag har ändå åt mina egna barn någon gång kanske. Men hur upptatt är du egentligen av små barn, Leif? Nej, men de är obegripliga. De pratar konstigt och hittar på en massa saker. Men Malin, nu har jag inga problem att umgås med. Hon gör ju ett fullt normalt intryck och vi har ofta stort utbyte av varandra när vi träffas. Och så. Men, alltså, men små barn... Det blir mest att man sitter och duttar med dem och sådär. Nej, men liksom pappa tycker det är jätteskönt när de finns där. För det, du tycker ju om att ha dem runt omkring så länge de håller sig någorlunda lugna. Ja. Och sen så delar han hela tiden ut en massa pengar till alla barn. Så, och då blir de ju väldigt glada. Och så kan de få sitta i knät en liten stund och sen får de liksom springa vidare. Och sen förmanar han om att de får absolut inte drunkna. Det gjorde du faktiskt med mig också i somras. Du förbjöd plötsligt mig att bada i sjön utan sällskap. Det är väldigt effektivt. Du har småbarn, va? Ja. Prova det faktiskt. Och be dem inte drunkna. Nej, ge dem pengar och se åt dem inte dränka sig själva. Det är det. Bare innan vi går vidare här, är dine barn, hans barnbarn, är de klar över hvor kjent bestefar eller far, ja, morfar är? Ja, jag har ju en av mina döttrar när hon var 6, hon hade precis börjat lära sig läsa och skriva. Så då sa hon till mig en dag, sa hon, mamma, är morfar verkligen känd? Vi bor ju inte i Sverige. Jag vet inte om vi har nämnt. Då sa jag att ja, det är han väl. Och så pratade vi inte mycket mer om det. Och så gick det ett par dagar. Och så satt jag som vanligt med ungarnas dator. För de snor alltid min. För deras är ju liksom en sån här gammal avlag. Och då skulle jag väl göra någon sökning på nätet. Och då ser man ju vilka sökningar som är gjorda tidigare. Och då har hon sökt Mofar Persson på Google och fått exakt 0 träffar. Så att så där vansinnigt känd tycker de ju inte att han är. Det är inte, allt är ju relativt. Sorry. Men Leif vet själv hur känd han är. Ja, han säger till mig, du har ingen aning om hur känd jag är. Det här är liksom... Det har hänt något sedan du flyttade utomlands. Har kändiseriet ändrat allt? Ja. Jaha. Nej, faktiskt... Jo, du bor ju i Bryssel. Nej, men alltså det lustiga är... Och det är faktiskt... Jag får såna där frågor om... Är han som han är i tv? Frågar väldigt många mig. Och det är en helt obegriplig fråga. För det är liksom inte någon man som går omkring och tänker på sitt varumärke och hur man framstår i vissa situationer. Det finns ju inte. Och det är ju faktiskt...
Så nej, han har varit så här igen. Jag är väldigt glad för att det kommer här idag.